Okej, okay, så YouTube är svenska version av tutorial för att få Reach Flaming Helmet. Om ni inte har Legendary Edition. Ja, om ni tror, för att folk har frågat mig om jag har cheatat upp min Flaming Helmet här. Och nej, det har jag inte, för jag har Legendary Edition just där. Grejen med det här är att jag hjälpte min brorsa som inte har Legendary Edition med det här. Och så jag tänkte visa YouTube, eller på YouTube, hur man gör här också. På svenska just nu. Okej, det första jag gör är att gå på System Settings. Sen på Memory. Just det, du behöver ett USB-minne. Och Xbox är såklart. Går till Hard Drive. Går till Game Profiles. Och jag vill inte att folk abbar mig, så... typ för, men du får över din profil som du använder. Before moving, ja. Till Memory Unit. Nu står det att jag signar ut. Okej, nu har den förts över. Men det du behöver också in på ett USB-minne för att en fil så kallat 0000 ska skapas är... det lilla du behöver är bara ett tema. Och det vet inte de flesta man behöver föra över, men det behövs. Flyttar man över den dit. Och när man har fört över det kan du dra ut USB-minnet och så. Då är det klart. Jag visar resten hur du ska göra på data nu. Jo.